några snygga. Ni som fuskar, så skickar jag filmen till er mamma och visar att ni fuskar. Får ni börja i barngruppen istället. Ja, men vad bra. Sigge blev jätteglad. Okej, gå på ja, men det är mycket bättre. Jag kände att det är mycket bättre också. Då behöver jag inte liksom bekymra mig för att... Nej, men och så får vi ju både gymnaster som kan och gymnaster som inte kan. För oss är det ju faktiskt bra att träna på dem som vi tränar normalt också. Oj, jag vill stå. Ja, nu är du med där. Ser de här snygga? Oj! Där är vi en som kämpar. Ja.